vi säger så här. Jag tror jag är i himlen nu. För att jag kommer någonstans. Jag vet inte vart det är. Jag sitter i ett hus nu. Det är varmt och gött i alla fall. Som tur är, för nyss frös jag röven av mig. Men de ignorerar mig, eller vad det heter. För så här är det ju. Jag har knackat och bockat och pratat men inte, och skriker också till och med. Men de håller inte ens på mig. De säger inget, som att de är döva eller något. Och fan, jag skriver på dem. Tur som är så har vi bananer som jag kan äta. Ja, jag vet inte vad jag ska ta mig till. Det är ju tråkigt när man inte... Ja, först blev jag mobbad. Men nu pratar de inte ens med mig och det känns väldigt hårt i mitt hjärta. Alltså det enda jag har är bananen. Sällan. Och så pratar de med hunden. Inte med mig. Fan, jag är människa i alla fall. De skjuter dörrar på med allt jävelskap. Ni förstår inte hur hårt det är att vara här. Alltså jag såg till min mamma, ja. Jag vet inte varför hon skickade hit mig. Vad mätt är jag? Förutom snus är jag. Alltså jag har inte jag där jag var i ett år. Ja, vad fan ska jag nu göra? Det är svårt att säga också. Det är svårt att prata för... Jag vet inte vad jag ska säga, vet du. Ja. Inte så jävla roligt är det. Hallå! Hallå! Säger de lyssnar inte. De är döda. Alltså, det finns inte ett grannhus, ser du. Så jag funderar på att gå dit. Det är så grannhus till och med. Åh fan. Ja, man säger så här. Fint givet ni. Okej, jag har inte så mycket mer att säga. Jag tror det här blir förstört. Bananen alltså. Fan alltså. Ja, det är alltså hit jag kommer så att ni håller rätt på mig. Och om någon vill rädda mig så finns jag här. Adressen vet jag inte, bara att det heter himmel. Jag vet inte fan vad de menar med det här. Fan vad det ser. Hej då.